Hallå Pia! Idag ska vi på Dynamicus TV ge er en rundtur på Gotlands nation med lite schyssta panoramavideos och en hel del bra info om nationen. Med oss har vi Elin som kommer att berätta om nationen under videons gång. Häng kvar till slutet så får ni en bra sammanfattning. Jo, vi har inte jätteofta pubbar eller klubbar, utan det har vi med två gånger per termin typ. Men då brukar vi ha en sån där chic som är vår klubbarnasjär, som är disco, funk och house. Så det gör vi, det är lite annorlunda än hos många andra. Annars så har vi ju, ja, när medlemmar vill göra något. Vi hade metal pub igår för att medlemmar ville göra det till exempel. Vi kommer ha ett japanskt helgfika i helgen för att vi har en japansk utbytesstudent som drar det. Vi har ett chokladgalopp nu under några år för att folk drar det på fika. Så det är lite vad folk vill göra. Delet. Vi är den näst minsta nationen, så vi har en ganska bred verksamhet men inte så många medlemmar. Så att vill man göra någonting här så är det bara att gå hit och säga att man vill det. Och sen så säger vi, vad kul! Så vi helt enkelt kontaktar vem som helst på nationen så leder de rätt. Vi har, jag tror det är 49 boenden. Det är dels runt 20 korridorsrum i nationshuset där. Sen har vi några på Vaxala torg och sen har vi lägenheter i Ekonomikumparken. Och om man engagerar sig då på nationen, hjälper det till med att kunna poäng? Absolut. Man får lite beroende på vad man gör. Gör du mycket för mycket poäng. Men man samlar poäng automatiskt. Och är automatiskt i vår bostadskö. Ja, vi har pluggfika på vardags mellan tisdag och torsdagar. Vilket egentligen mest är lite kaffe och kaka för hjälp med plugget. Helgfika varje helgdag. Eller lördag och söndag. Och så pub då tisdag till fredag, men just nu har vi shotnats på lördag, så blir en extra pubkväll liksom. Jo, jag rekommenderar såklart att gå med i Gotlands. Men dels för, som jag sa, att vi är en ganska liten nation, så betyder det att vi har en del verksamhet, men man blir inte i mängden bara, utan när man är med här så vet alla vem man är. Man blir som en del av Gotlandsfamiljen. Och sen tycker jag att det är tacksamt med Gotlands, eftersom det finns så mycket gotländsk kultur och sånt som det är bra att vara en ö och bli isolerad. Man får väldigt mycket unika grejer som man kan ta. Vi har vår lammskalle gask till exempel. Där vet jag lammskalle, för det är en traditionell rätt. Det finns ingen annan som gör något sånt. Så vill man göra unika grejer så kan man hitta en hel del här.